Ja, men man får ju hjälp hela vägen. Man får stöd hela vägen. Och jag tror att det är det som är hemligheten. Det här är en resa vi gör tillsammans. Vi går ut på studiebesök tillsammans och träffar arbetsgivare. Innan förbereder oss tillsammans vilka frågor man ska ställa. Sen har man möjlighet att komma på en pröv och praktik där man kan få lära sig en arbetsuppgift i taget. Där vi finns med och stöttar upp så mycket eller lite som det behövs. Och tanken är ju att ju mer självständig man blir så trappar vi ur oss. Men vi försvinner aldrig utan vi finns alltid där för att fånga upp, följa upp hur det går och stötta med det som behöver stöttas upp med.